Vad säger du, bre? Stundar som min döda, jag har gött. Hallå, hallå. Sådär, 2 av 3 barn lämnade. Det tredje är lite svårt då han bor i Nicaragua. Men jag sänder en liten summa djungelvråd. Det är alltså dags för en ny vlogg. Välkomna och häng på idag. Nej, vi kör en liten smoothie idag med då. Passionsfrukt, blåbär, grekisk yoghurt, köttbullar. Köttbullar i. Jävligt gött. Jag vill köttbullar på med en liten runda. Ni vänder igång då, va? Får inte mamma se mig när jag knyter skorna, för hon tycker jag knyter som ett litet barn. Jag vet, vi plingar på mitt soli. Glömde min bulletproof idag. Det är helt galet här på Öckre. Hey, hörru, öppna, jag vet att du är där inne. Nu öppnar dörren innan jag slår in den. Jag vet att du sitter och trycker på något och du vet mycket väl vad jag tycker och sånt. Du gör det bara för dig själv nu. Kaffe? Ja. Oh, that ass dog. Hey, stop being that gay man. Jag tror vi ska spela in musik, hur är du? Imorgon, ja. Vad är det imorgon? Imorgon ska vi inte... Du har ju limon bokad imorgon. Bra. Christ, vad man är. Jag trodde allt försvann när vi kuttade och kådade. Allt var borta och stod i stycken håla. Jag färde... Värsen smakar alltid bättre när man lurar den slut, ja! Alltså jag matchade med en bärens brud på Grindr eller Tinder igår. Och ni vet om det här är, tror jag, för hon... Helt stört. Nyrockad. På gässan då alltså. Gör jag inte det var tredje dag typ, som ser ut som en blandning mellan en tibetansk munk och Pippi Långstrump som har skjutit crack ihop ett par år. Nu ska vi åka och tatuera oss. Hoppas inte de kommer kalla mig för Anjo Banjo Chipset. Jag kommer springa ut. Anjo Banjo Chipset! Ja, jag drar hem igen då. Det finns inget byggmax i Klova. Excel bygg, där du kan vara trygg. Jag ska få ganska mycket salamandrar i år. Så att vi kommer att äta dig till frukost i 3 månader framöver. Jag tänker ställa oss här. Yeah boy. Kan du låtsas gråta lite? Kan du ta i lite extra med... Nej! Ja! Bra. Va? Åh, oh, det är ont. Du, jag använder mind. Mind control! Gör det på mig när jag strippar sen då. Va? Var han som sitter på fest liksom? Nej, nej, nej. Nej, men ja, fair enough. Ja. Han sitter där i smärta. Vadå? Ha det bra! Men vi gråter inombords. Ja, men visst, vi gör inombords. Vi fånskrattar. Just med den texten tyckte jag att det blev jävligt bra. Ja. Annars skulle jag väl kanske tycka att det var lite... Barnsligt. Jag vill gå fan kolla på detta nu. Jävla länge satt vi... Lek han li i tecken. Vem är han? Ni är lite li... Nej, med ögonen tycker jag. Vad menar du? Du ska ju kinesa. Vi kommer ju med där. Ja, det vi kommer göra då. Ja. Sen. Det är ju farlig check. När alla andra vill göra, eller när alla andra bara, men jag switchar. Hon bara, ja men jag har en banköverföring. Jaha, har du inte Nordea? Nej, men då tar jag har dosan här. Ja, men och inte den nya orangea med kameran på, utan den gamla svarta dosan. Ja. Eller ja, det kanske bara jag som ska. Vilket pass. Vitblå hade vi på Nordea. Nordea, och du har SCB va? En grå. Vad kul. Fattar att folk lämnar den skitbanken. Vad bra du då? Men grå är ju inte en rolig färg. Nej. Det är dystert. Men det är mörkgrå. Jaha, då så. Ja, men det är hennes under att göra. Ja, jag är just biffigast där. Ja, fast jag har ju ändå sprungit idag. Jag lär ju vara helt upppumpad liksom. Men alltså, jag har hört talas om folk som har snygga muskler. Men jag har fan aldrig hört talas om någon som har en snygg kondition. Kan du göra det? Det är en prank. Frank, vi just kommer här. Ja. Sluta snacka i öronen då. Du gillar pranks och titta på dem. Söker man något på YouTube, men gör dem då så. Vi säger vi vill pranka. Jag gillar Jukeboys pranks. Ja, det är en kung man.
Jonas reactions är det vi låt mest, va? Ja. Jonna är för härlig. Jonna är för snygg. Men så slutar du kolla på Jonna när hon fyller 20 typ. Sade du? Okej, vloggen fortsätter. Nu tatuerade och nu är vi på Excel-bygg. Och här blåser det för mycket, så vi säger någonting om hur den vita mannen har tatt av honom i flera hundra år. Hej Robre! Nu var han här igen. Din favoritkund. Ja, han har alltid jobbat klart för dagen. Mm. Han fick halvdag idag. Ja. Sådana handtag till innerdörrarna har du där uppe eller? Har du två man för att hjälpa dig att bära det handtaget där? Ja, jag har hittat två stycken. Jag åkte, till, åkte söder över och hittade två. Bra. Sushi. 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 Var hittade ni era mat? 7 och 10. 7 och 10. Vad var det som var bra med? Jag var färskt. Alltså jag fuckar inte riktigt med kebaben här alltså. Du är med i pinan här. Mm, jag är med i pinan alltså. Ja. Var hittade du din Melvin? 6. Ja, jag är också inne på 6 alltså. Mm. Sen nu hjälper det till att ditt runkpapper ligger framför min pizza. Tino! Tuta! Nova! Nova, vi är här! Nova! Nej, jag vill inte börja vloggen. Om man ska ha pommes frites, då är det de här. Avico Premium Fries. Första som blir bra. De måste ha en airfryer också, det är okay. Så alltså, så jävla sena saker. Ja, faktiskt. Det är faktiskt mina favoriter. Nej, du har båda mina favoriter. Ja, det är. Alltså, jag skulle nästan vilja önska mig ett par sockar med liksom. Ja, jag fick bra sockköpare. Jag har en tid! Då får det räcka med autism för Nova. Precis som mellan Sri Lanka och Sverige finns även här en gräns. Ja. Reklamationsrätten. Kan jag få två till? Det måste smaka. Det känns som att ligger två någon... till? Ska du ha 4 i den eller? Jag har bort. Spela lite nuggets och äta Resident Evil 2. Hö? King Chong, hej då vloggen! Fan vad rasistiskt! Nej, det är... Du sköt ju för fan en kinesisk zombie precis. I huvudet. I ögat.